Dagens nyheter växeln. Ja, hej, mitt namn är Johan. Jag söker Greta Thurfjell. Ja, ett ögonblick. Hej, det är Greta. Hej Greta, det är Johan Andersson här på Grans i Sverige. Förlåt? Ja, det är Johan Andersson här på Grans i Sverige. Hej, hej. Hej, jag läste just din artikel här. Jaha. Ja, du fick tag på den här Mattias Ståhle idag. Ja, vi har pratat. Ja, just det. Ja, jag försökte få tag i honom idag. Men han säger att han är på tjänsteresa eller möte. Det beror lite på då. Så då pratar han inte sant då. Han vill inte prata med mig bara. Nej, okej. Okay. Mm. Du, det var 45 stycken felaktigheter i den här artikeln. Vilken av artiklarna är det du syftar på? Ja, den som han har skrivit då, som du citerar här. Du intervjuar honom då. Det är ju mycket fake news här. Men det är väldigt okritiskt där från din sida. Det är ju inga direkta frågor till honom. Vad kommer det sig? Vet du vad, jag tror att du och jag har ganska olika åsikter om vad som är fake news. Och jag har inte jättestorligt att prata med det. Nej, så du vill också slänga på luren? Är du också på möte? Vad säger du? Nej, jag är inte på något möte. Men jag är däremot inte så storligt att prata. Nej, varför inte det? Du är ju maktperson. Du ska ju svara på frågor.